idrotten har format mig till att våga tro på mig själv. Att våga göra saker för att jag själv vill dem och inte för att andra säger och tycker. Jag har jobbat väldigt mycket med det, men om det är något idrotten har lärt mig så är det verkligen att jag är bra som jag är och jag gör sakerna för att jag själv vill. En förebild för mig är en människa som inspirerar mig att göra någonting som jag kanske inte tror är möjligt. Eller att få mig att testa på saker eller få mig bara att växa som person. Jag har många förebilder i olika situationer och beroende på vad jag ska göra. Men det finns ju människor som har inspirerat mig väldigt mycket inom idrotten. Och i början så var det Anders Olsson som har varit en av Sveriges största parasimmare genom tiderna skulle jag vilja säga. Men sen också min tränare Anne Forsell som visar som kvinna att hon har stått på sig dels i en tränarvärld. Att man som kvinna kan gå framåt och prestera. Men framförallt att så inspirerat och varit en förebild att jag ska träna och jag ska tävla för min egna skull. Jag tänker att det inte är jag som utnämner mig själv till förebild utan det är faktiskt andra som ser mig i så fall som en förebild. Och varför de ser mig som en förebild vill jag tro på är att jag inspirerar dem att göra saker, att våga utmana sig själva. Men också att jag kanske visar att vi kan mer än vad vi själva tror. Och kanske mer än vad andra tror om oss också. Jag är inte rädd för att testa nya saker eller för att äventyra och göra saker som man kanske inte borde göra. Jag tror att det kanske är just det som gör att folk kan se mig som förebild. För att jag försöker spränga lite gränser.